God morgon. Dag 3 av våran gäddfiskeresa. Idag kommer vi köra en tävling. Det är 2 stycken i båtarna. 2 mot 2 kommer vi köra. Där man ska dra 2 gäddor var. Och det är de du får mäta in i tävlingen. Så det blir alltså de 4 längsta för dagen vinner. En annan sak. Den här kommer vi dela ut till resans tabbe. Och just nu är det min vän Fredrik här som skulle hova en fisk åt Niklas. Som vi tyvärr inte fick med på film. Som inte var jättelyckad. Men vi fick upp fisken till slut. Men den här går till dig än så länge. Så får vi se om du får ge den till någon annan. Ja. Men nu drar vi ut i båten och kör. Let's fish. Första kasten till. Vi kör över en hotspot, kan vi väl kalla det. Sen efter den här viken kommer vi nog gå skilda vägar båtarna. Kommer nog fiska på lite olika ställen i alla fall, hoppningsvis. Så vi kör på. Vi har 2 längsta gäddorna var som gäller. Vad börjar vi för betesåse? Min egna jigg börjar jag med. Se om den kan lura upp en annan gädd. Det har den gjort förr, va? Fofo finns en stor. Ja, det har den. Massa stor. Han är jätteliten. Ja, han är jätteliten. Sådär, första fisken. 60 centimeter. Men fisk i alla fall, kontakt ganska omgående. Inget jättestort plus att de är små hugger. Jag vill att de stora ska hugga. Vi måste värma upp med någon. Men fisk i alla fall. Yes, då har vi kommit till första spotten. Vi har letat upp gräsflaket där Kristoffer fick sin 10 kilos gädda. De ligger ju här också och gnuggar. De la sig precis bredvid oss. Vi har väl en kastlängd lite mer emellan båtarna. Men jag slänger på den här. Beast-modellen. Curly tail. 21 cm, rödsvart. Tänker det är lite mulet idag. Lite mörkare än vad vi hade i sol sist när vi var här. Och då tog den ju på ett lite ljusare hårdbete. Så jag tänker att den här ska vi nog försöka klippa något större. Niklas har också lagt fram en MacRubber. Lite rödsvart, orange. Se. Jajamän. Han har lite gamla bitmärken här från förr. Den där har varit med. Mm. Det blir nog bra. Jag tror att det är jäkligt hett här. Jag tror det. Är det så? Ja. Det satt stenhårt. Shit! Alltså. Ja! Alltså vi skulle behöva en håv här! Ta det lugnt. Tror du att vi kommer få in den i den här lilla håven? Ja, vi måste ta den från botten alltså. Alltså, du tar... Nej, jag kan inte... Håll! Alltså, vad gör vi?
Oh, den där är så jävla fin. Vad sa jag? Oj, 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 oj. Oj jävlar, oj jävlar. Det är fan att bort. Det är ju visst en tia. Håven och fisken och putta bort oss. Hantera det där nu. Wow, Niklas. Krokavan, nu får vi. Ja, gör. Vi ligger här på fred. Han tar aldrig slut. Ja, grattis. Det är super. Får jag höra? Vad är han? Alltså här kan jag inte stå allt för länge. Nej, men säg det. 10.42. Det är samma fisk. Samma. Det är samma fisk. Alltså. Ja. Den här var 10.41 då. Ja. Minus våg 6, 20 gram. Ja. Så 10.22. Woo! Jajamän! Vi får mäta och se, men det måste ju vara sen. Vad händer, Niklas? McRubber händer. Nej. Jag fick tusan alltså. Riktig god kamp. Fick ropa på båten bredvid så de fick komma med en ordentlig håv i alla fall. Men det gick och styran. Tack Sosse. Varsågod. Och grattis. Ja, verkligen. Tack. Det är värd, min vän. Det är som några dagar då. Fan vad grym du är. Fan vad grym. Bra jobbat. Jajamän, där har vi en 111. Tar vi ledningen i tävlingen. Ganska bra start. Ja, det är bra. Ja, fan, det är snyggt. Ja. Jaha, en till liten. 64. Men mina två är fortfarande längre än Niklas än så länge, så att vi leder ju. Jag ska gå och simma här. Ta mig en stor. Ah, den har jag fått på en gång. Åh, hade jag precis en jädda på. Det kändes som ett bättre hugg alltså. Det är bara att köra vidare. Jag såg inte. Men antagligen hela betet kom ju upp som en kanelbulle. Det kändes som ett bra hugg alltså, så att jag vet inte alltså. Där. Oh! Där kom man. Där kom man som ett... Ja. Där kom man! Bra, Niklas! Ja, vad grymt! Då har vi min största fisk för den här resan. En 92a. Riktigt rolig fight faktiskt. Den tog ju precis här vid båten. Och jag tror att det måste vara den här som var på innan. Jag ska få simma hem nu. Tack för fighten. Tack för att du höjde oss i tävlingen. På återseende. Jajamän. Kliver på en liten 77 här. Som ni ser så har det en ganska stor gädda gått och bestämt sig för att smaka på den här. Så vi ska se om vi kan hitta den istället. Och simma tillbaka. Ja, han hade bråttom. Då har vi åkt till ett annat ställe, letar upp lite betesfisk har vi gjort. Fått igång elmotorn. Den var batteritorsk i kontrollen och vi hade lite strul med en sladd. Men nu är den igång, så nu kan vi stå ankrade här över betesfisken. För att framförallt se om det kan stå lite gäddor här runt omkring. Så vi kommer att lägga ett litet tag här. Känns som att vi ska åka runt lite idag och leta efter fisken och inte stå och nöta alldeles för länge på ett sådant ställe.
macka direkt. Jag vill prata om det. Uff, den simmar emot, den simmar emot. Den simmar emot, den simmar emot. Uff, det smackade direkt när det slog ner. Du pratar om det. Ja, ja, ja. Jag vet inte. Alltså, den är uppe i ytan redan. Den kom baklänges där, såg du? Ja. Felkrokad eller? Ja. Ganska stor eller? Jag vet inte, ja, den följer bara med, vet du. Det händer ingenting just nu. Ska komma till höger om. Ja. Ja, det är kanske... Oj, jajamän! Bra jobbat! Snyggt! Åh! Kolla på de här färgerna. Lång, smal. 89 cm fin gädda. 89 cm. Ja. Riktigt kul. Är de hungriga här? Ja, det är nära att käka McGrubber. Tog en drive-in. Klaras. Och så sa det bara smack. En hungrig 77, va? Så får man simma igen. Tack för fighten. Lugnas. De har gjort det här förr. Va? Vad hände precis då? Ja, du hade på den här och han släppte. Så han fick ju smaka krok. Så då åt mig att kasta den med mitt bete. Jag sa, nej, kommer inte funka. Men han tog den direkt. Den 86a. Så nu kanske vi är med i tävlingen igen. Får vi se. Släpper vi tillbaka. Ja, nu har vi kört några timmar och fått rapporter från grabbarna i andra båten. Vi var med och hovade den där fina. Eller Sosse fick äran att hova den. Så han har både dragit en tia och hovat en tia. Jag har bara hovat den tyvärr, än så länge. Men de har ganska bra rapporter jämfört med vad vi har. Vi är ju ganska små fisk än så länge. Vi kommer har vi en 86-topp. En 86-topp, ja. Vi är i kontakt med fisk, men ingen bättre fisk riktigt. Så vi ska väl käka lite lunch nu, tänker vi. Och sen ska vi testa lite nytt, där vi inte har varit någon gång. Men chansa lite. Inga jaktmarker. Jajamän, vi måste se om vi kan lyckas hitta något nytt roligt ställe. De andra grabbarna åkte tillbaka till en lekvik de fiskade i måndags. De hade lite följen och sådär, men inte ville hugga riktigt. Så lite lunch på det här, så hoppas vi kan dra några fina fiskar.
Då har vi kommit fram till en lite grundare vik. Vi har en ganska fin lekvass här på sidan. Så att jag tror att här kan det nog stå lite fisk. Vi provar. Kör likadana beten. Buster gör. Ja, han har bra på det. Då kör jag också det. Får vi se om vi kan hitta fisk här inne. Jag sitter den till. Jag vet inte, den har redan varit uppe i ytan alltså, men jag kör en shallow Buster Jerk. Ja, den kanske, ja kanske. En förbannad gädda. Ja. Ja, den är kort. Bra, tackar. Ja, den här är liten. Men så kul ändå. Buster Jerk. Jag brukar inte fiska det så ofta. Då är det extra kul när det smäller. Ska vi ta kroka av den här. Mät vi den och snabb release. Den här har blivit tuggad utan någon. Oh, 77. Kul gädda, kul fight på en Buster Jerk. Ska få simma hem igen. Bye bye. Nej, men nu har vi åkt runt lite. Och det har inte varit hett. Men det var en fin lunchvik eller vad, kan man säga. Så nu har vi åkt tillbaka till samma härliga ställe som har gett oss 2 10 plusare. Så, och nu får vi, nu kommer det lite till folk här. Linus och Sosse kommer nog hälsa på. Men vi ska dra gäddarna före dem. Ja, så är det. Det tycker jag. Eller hur? Han sög i eller? Ja. Tunga ruck. Ruck. Det är så. Ja. Men jag hoppas vi glider bra nu. Ja, men oj. Ja, men den där. Den kan vara bättre än 77. Så. Kraftpaket. Smacka på en McRuber pipe. Så en 88, eller vad sa vi, 81? Ja. Aj, nu sitter jag sitter i. Och jag har hans. Sådär då. Då är dagen slut. Vi har rampat upp båtarna. Eller vi står över kärran, ska dra upp den sista båten. Och hur är det fiske varit? Trögt. Fick alla fiska på förmiddagen. Sen har det inte varit någonting efter det egentligen. Någon följare sådär och Linus missade ett hugg, men det räckte inte hela vägen. Jag gjorde inte det. Nej. Vi har väl haft lika trögt vi. Vi plockade lite ströfiskar, vi åkte in i någon lekvik, plockade någon mindre variant och sen så åkte vi ut på den viken där vi började och Niklas plockade en bättre fisk så att vi höjde vårt snitt lite grann ändå. Vad fick ni sammanlagt? 288 cm. Då har vi det vinnande teamet. Jag och Niklas, vi lyckades skrapa ihop 373 cm. Vi är vinnarna. Och det känns riktigt kul faktiskt när vi gör en sån här tävling och vi lyckas plocka lite bättre fisk. Niklas tar PB. Så glöm inte att gå ner i kommentarsfältet. Skriv grattis till nya PB till Niklas. Och som sagt, har ni gillat det ni har fått se idag, tumma upp klippet. Glöm inte att prenumerera på vår kanal. Ses vi nästa gång. Skitfiske på er. Let's fish!